Hej, det var Mikael. Nu tänkte jag visa hur man kan föra in Bitcoin och växla dem till euro på sin Wirex-app så man kan ändra kortet. Och då öppnar man sin app och sen loggar man in. Och om det är Bitcoin man ska föra in så letar man upp sin Bitcoin-wallet, klickar på den och så antingen skannar man QR-koden eller så klickar man på Copy Address ner till här. Sen när man har fört in Bitcoin, vilket vi ser att jag har 0,015, så går man tillbaks till sitt kort där det står Euro. Så klickar man på den och växla genom att klicka på Exchange. Sen byter man ut Euro mot Bitcoin för det är det man skulle växla ifrån. Så står det Bitcoin till Euro och att jag har 0,015 Bitcoin. Då i detta exemplet kommer jag ta 0,005 och då ser vi att jag kommer ha 0,01 kvar och så klickar vi på Exchange. Och så säger den att jag har 30 sekunder på mig att få detta priset så då klickar vi på Confirm. Och Swish, då har det växlat och klart, då ska det ploppa till, där kom 30 euro. Så nu är mitt saldo 104,90 euro istället för 74, vad det nu var. Så enkelt var det. Så spendera era krypto.